I den här filmen om drevjakt på vildsvin ska du få följa med Martin Enberg, Håkan Hertzman, Olof Olofsson och mig på några fantastiska jaktdagar efter vildsvin i de turkiska bergen. Vår resa tar oss från Köpenhamn till Istanbul med flyg. Väl framme i Istanbul så lastar vi om till inrikesflyg som kommer att ta oss till en ort som heter Konya. Konya ligger några tiotal mil norr om den turkiska sydkusten med alla de populära badstränderna. Uppe från flyget så har vi en bra överblick över den typ av terräng vi ska jaga i, och det är bergsterräng framför allt. Det är mycket orört med väldigt få byar och städer. Bergen är till stor del bevuxna av ek av olika slag, och ek och vildsvin är någonting som jag tycker hör ihop, så vi har höga förväntningar. Väl framme i Konya så är det byte av transportsätt som gäller. Vi kommer att åka bil cirka 2 timmar västerut till orten Beyşehir där vi ska bo och utgå från jakten. Vi blir väl mottagna av den turkiske jaktarrangören Gönje som kommer stå för jakten på plats i Turkiet. Innan jag fick upp ögonen för möjligheten att jaga vildsvin i Turkiet så var Turkiet för min del mest förknippad med en väldigt händelserik historia och många kulturella sevärdigheter såsom Blå moskén och Sultanpalatset. Turkiet är också ett land som ligger både i Europa och i Asien. Skiljs åt här i Istanbul via Bosporsundet. Så om du nu planerar en jaktresa till Turkiet så kan jag varmt rekommendera att lägga en extra dag i till exempel Istanbul för att titta på sevärdigheter, eller varför inte besöka de gamla basarerna med över 4000 butiker och 8 kilometer vindlande gångar. Veckla ut sig ur bilen här och sträcka på lite. Vi ska vänta in drevkarlarna här antar jag, och sen ska vi vidare upp i bergen här där vi ska jaga. Det är fantastiskt väder och hoppas på att vi får en fin dag i Säten här. Rätt igång ska jag tro, för jag hör det smäller långt bort i fjärran. Drevkarlar som går och skjuter med hagelbössor och kastar knallskott. Bakom granarna, de rasar neråt dit. Jättemånga. Ja, vi hörde en gris alldeles nyss. Och drevkarlarna börjar komma lite närmare. Så nu känner vi att nu kan det nog vara på gång. Så nu skärper vi sinnena lite grann och ser om det inte dyker upp något snart. Det är en fantastisk utsikt här i Turkiet. Vi kommer att få
lång förvarning så att kommer se dem på långt håll. Så de är välkomna nu. Silhuett liksom. Fan. Olof. Jag fick lite puls. Här kommer en till. Här kommer en till. Stannar den eller? Nej, den är borta. Okej. Spännande va, Olof? Ja, det var spännande. Hur många grisar tror du? 25. Men full fart. Över 100 meter. Dessutom, när det kom lite nära så var det ju silhuett. Så det var, för mig var det inget läge egentligen. Nej, det är inget att snacka om. Det var inget läge. Nej. Men vad roligt. Och det har smält hos grannskyttarna. Så att... 5 skott alldeles nyss hos grannen. Jag går och har ihjäl. Ja. Nej, den är klar, Alex. Det var Olof. Det gick bra. Thank you. Det var lite adrenalin där. Det var ganska hyggligt adrenalinpåslag där. Faktiskt. Did you see the one? You saw them? Yeah. Yes. Jaha, vad hände Olof då? That's dead. Ja. Ja, det kom ju ett helt gäng med vildsvin. Och det var ju bara att försöka göra det bästa av situationen. Återstår nog att se lite grann hur det gick med de andra. Men hoppas vi kan gå fram och kolla det sen. Olof sköt på 3 olika vildsvin ur den här flocken. Direkt i anslutning till skottplatsen kunde man finna 2 stycken av dessa. Men den tredje fanns det endast ett blodspår av. Alex som filmar och Olof följer detta spåret över backkrönet och ner på andra sidan. Och till deras lättnad så ligger den död där. Olof Olofsson. Susegårdare Halmstad. Vad säger vi? Triplé. Triplé. Din första triplé på vildsvin.
I alla fall i Turkiet. Jag ser det så. Vart man säger Vart man stank, Alex. Riktigt Fruktansvärt kul kul. att få med dig på pass och uppleva detta. Fantastiskt kul. Riktigt roligt. 3 stora fjolårsgrisar. De är ju riktigt stora i kroppen. Jag är så fjolring denna. Och riktigt stor i kroppen. Denna fick vi gå ett litet kortare eftersök. Vi gick på blodspår här tillsammans med en av våra kompisar. Och fick fatt på den. Så att det gäller att vara lite envis också. Så blev det lite action till slut också. Jajamän. Ja. Tack för det, Diana. Ja, tack för det, Diana. Till den kammen där på sidan har vi 80 meter. Och ner till djupet i ravinen ungefär 250 meter djupt. Ja, det är en helt otrolig utsikt. Mycket vackert. Och det ska bli väldigt, väldigt spännande. Det gäller att tänka sig för det långa håll. Det går så mycket ner för så man behöver inte kompensera så mycket i höjd. Rätt 250 meter så man behöver inte hålla upp mycket. Man är inskjuten på 150 meter. På en stor gris. Han slog kul, va? Jag sköt på en ganska stor gris. Stora bitar. En kajle. Men det verkar som vi ska avbryta nu. Vi går ner, vi ser. Vad är det? Oj. Han var lite större, jag tror det. Hur känns det, Håkan? Det var häftigt. Vilken gris. Han har lite beta. De är kortare än hemma. Han är nog inte så jättetung. Men han är... Du har skjutit dig en fantastisk trofé, min herre. Ja, det var grann. Jätteroligt. Få en sån och få dem med på plats, det är skönt. Vi har alltså, precis som du säger, en mer eller mindre ren bogträff. Och vi har ett skott. Ja, svårt att säga. Om man tittar här på grisen så är han helt lerig. Men där sitter, vad jag skulle säga, en alldeles utmärkt träff. Ja, vad säger man i så här? Det är fantastiskt. Vilken jaktdag och vilken upplevelse. Dels denna terrängen, vädret, ja, alltihopa, omgivning, allt kanon.
Men han är inte så tung som jag trodde. Han är ju en bra bit över 100 i alla fall. Jo, det är han. De är lite annorlunda än hemma. De är kortare. Och längre ragg. Detta är nu enskilt den häftigaste jaktupplevelsen jag har haft. Vilken jäkla såt, rent ut sagt, för att prata ren svenska. Jag har sett flera flockar med grisar, en uppe i berget först på 20 grisar, sen välde den här grisar på passkyttarna här. Och sen har jag fått 2 stycken bra grisar i pass själv som ligger. Det är helt underbart. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Kyler?
Ja, vad säger man? Härligt väder och en enormt häftig såt. Och här är en av grisarna. Så går ner och tar den andra också. Den har inte sådär fruktansvärt stora betar, men här är väl en 3-4 centimeter. 5. Jag tror det andra var en galt också. Så går ner och kolla här. Också en galt. Inte så fruktansvärt stora betarna den heller. Tyvärr verkar ena skottet ha tagit i käften på honom, men betydligt mörkare i färgen. Så här är en gång riktigt häftig upplevelse. Sprang ju en jäkla flock upp på de granarna. Han du säga den? Ja, jag ser den. Det var väl den de sköt på. Som var ett jävla benegrisar som rann ut på dem där nere. Det var den jag såg, de sprang där uppe. Nu i slutet där, hunden där. Det var en stor galt. Ja. Jädrar vad mycket grisar igång. Ja. 30-40 stycken nu. Du sköt oss ett eller? Ja, på ett. Jag försökte men bara. Det var ingen idé. Det var säkert 100 meter. Hallå! Hallå. Det var fel ställe. Sen kom det 2 till tog det på slutet där va? 2 galtar med. Ja, Det kom först under den stora ja, gruppen. men nu kom det, när hunden stod skälla där så gick det loss en stor galt som gick över berg. Congratulations again. Thank you very much. Thank you very much. How was it? It was fantastic. Fantastic, yeah. You like the Turkish driven hunt? I like the Turkish driven hunt very much. Nice to hear. Ja, du som sköt? Ja, Grattis. Tack. Grattis. Jag är skitroligt. Ja. Jag hade 2 omgångar på oss. Första 15-20. Jag trodde det var fler först, men 20 var det nog. Men uppe i silhuett och 120 meter full fart. Liksom. Och sen kom detta gänget. Och tömde magget och pillade kull 3, så det var skitroligt. Ja. Vi såg dem uppe långt innan ni sköt. De kom ju över berget på den ljusa fläcken där. Precis. Och stannade med ett graneparti en stund. We must go. Yes. So they stay here? Yep. All right? Yes. The other 2 hunters? They need to stay. Ja, den har. Ja. Med medalj. Tack. Vem har mer skjutit? Ja, 2 stycken. Det var roligt, Är Tobias. det sant? Ja. Rätt säg. Fan vad kul Tobias. En sån liten kille. Jag skjuter så stora grisar. Du vet ju inte hur stora de Ja var. men de heter ju Attila i efternamn. Ja. Så små är de ju inte, det vet vi ju. Gratulerar själv. Tack. Jaha, är det någon mer? Det var du som sköt 5 skott. Ja, och sen, nej, jag sköt 2 skott. 3 skott. 3 skott har jag inte hört. Sen sköt Erik 2 grisar, va? Jaha. Och du har skjutit 3. Ja, men 2. Nej, Olof har skjutit 3 också. Ja, du skjuter 3 också. Okej, då leder vi tillsammans. Är de stora? Medalj. Nej, lagom. har du skjutit 3? Ja, vad fan. Grattis. Kul. Och vad heter du? Ja, det var ju jag filmade. Så tack för det. Jag har också skjutit. Sköt du en? Ja, kul. Skitpomfritt, vilket rassel. 16 grisar levererar tydligen. Knappt vet. Vad sa du? 16 grisar levererade om jag har förstått rätt. Som har vi har sett? Nej, levererade. Alltså skjutna. 16? Ja. Nej. Jo.